Hej allihopa, hoppas allt är bra med er. Med mig är det sjukt bra. Idag så har inte jag gjort så himla mycket. Jag har kollat på fotboll, handboll, lite golf. Ja. Men igår, lördag, så var jag i Tumbas ishall. Och träffade Doggy Doggy Lito och Kevin Stenlund, eftersom han är hans, det är en hockeyspelare, så det var roligt. Och sen imorgon så är det måndag och jag ska på besök med en handläggare typ, eller vad man nu ska säga, till Coop eller Hågelby. Så jag ska på två besök, så det kommer bli kul. Och sen får jag se om det inte blir Coop, så blir det ju Hågelby. Men ja, vi får se helt enkelt. Så nu vet ni lite om hur min helg har varit och så. Och glöm inte att ta hand om er, så hörs vi i nästa video.